Jo. I många är det från Tumastäng. Stavar, så är det. Ja, men lite det. Nu får du ta bort din kamera där. Så roligt. Det vad är det man mäter i millimeter, va? 42 millimeter blir det så att det är en halv millimeter vad är mindre B-bas. Ja, det är som en gammal BB5000 typ. Men det är mycket, mycket bredare här nere på alltså. Ja, det är. Intelligent nu, Roland. Förlåt, Roland, du är intelligent i samma mening. Det var inte meningen. Min inre glöd brinner. Det är bara för dig, Mick. Ja, härligt. Du anar inte hur lycklig jag blev nu. Vuxna män och öppen eld. Kan det bli mycket trevligare än så här? Brännjärn. Ja. Vadå, lägger ni vår egen lilla höger? Alltså det heter inte Dante, det heter Kvarty. Det är liksom början på tangentbordet. Och så resten. Så. Det är inte där. Här är det. Det är som en obehagligare. Alla nöjda och glada? Ja. Vi kan inte påstå, men... Jag hade ju vunnit om jag hade varit kvar. Vad är det här? Poker. Jaha, okej. Okay. Jag trodde det var finska. Det är inte vattenpolo, det är... Okej, okay, är jag? Det är väldigt fem. Ja, vad fan. Har Mats det godkänt här? Ja. Säkert med våran lilla rör. Fascist. Är jag? Ja. Fem. All in. Varför vann inte jag sedan många förra gången? Sådär ja, då är det faktiskt alla ni tre som har gått all in i princip, eller? Ja. Då är det bara att spela. Jävlar! Här! Skit på det! Skit på fantastiskt trevlig träff där vi har spelat och diskuterat, kommer fram till
nu är det dags att sova.